Hej igen! Tänkte prata om en utbildning igen. Så varför har vi gjort en ettårig utbildning också och hur ser den ut? Ja, det var ju att massa folk har bett oss om en ettårig utbildning, så då har vi svarat upp på det på en enkel nivå. Det ligger ute på vår hemsida och jag tror att vi har gjort en film för kanske något, ett år sedan eller någonting om den här utbildningen. Så den liknar ju den utbildningen vi har haft ganska nyligen. Och den bygger ju då på det vediska givetvis, va? Och den bygger på den åttafaldiga vägen. Det är egentligen vad vi utgår ifrån. Och runt då, vad är den åttafaldiga vägen? Så har vi massa information kring Aruveda, delvis från astrologi, delvis från vediska principer och så vidare. Så det är en utbildning som är olika föreläsningar, det är praktiska sidor av den också. Och egentligen mycket på våra filmer, det vi pratar om på filmerna, kommer ju in i den här utbildningen, fast den är mer praktisk och mer konkret, va? Så det vi pratar om, olika företeelser, olika saker, hur man praktiskt förverkligar det vi pratar om. Så kan man ju säga, va? Precis, och vi gjorde ju precis en film om att tömma sig, så det handlar egentligen om att tömma sig. Så hela processen utbildning går ju ut på att tömma sig Ja. och hur man egentligen når stillheten. Ja. Så det är egentligen det den går ut på. Och vi har också sett att förfrågan eller efterfrågan är ganska stor, så det är många som ändå tycker att man kanske kan göra det på ett annat sätt. Och då har vi sagt att vi lägger upp den som den treåriga utbildningen, men man binder sig bara på ett år i taget. Och vill man sen fortsätta läsa de andra åren, alltså år två, år tre som vi hade innan, så kan man göra det. År två och tre är ju mer inriktat på astrologi. Ja. Men man binder sig bara på ett år i taget och sen så kan man välja om man vill fortsätta att studera djupare. Alltså då går man djupare in i de här processerna. Ja, och tanken var ju från början då att liksom för att studera astrologi är det så viktigt att först kommit in i den meditativa processen, va? Och förstå den meditativa processen och förstå alltså vedan, hur den är alltså uppbyggd så att säga, och förstå den här åttafaldiga vägen. Och man kan säga allting i Indien, om du ska studera astrologi eller ayurveda eller yoga eller vad du nu ska studera, inom det vediska så är den åttafaldiga vägen alltid grunden, va? I meditation och rubbet, va? Och det vi försöker lägga fram då, så vi lägger rätt jordmån egentligen, va? Alltså att människor får rätt jordmån, får rätt praktik, va, från början. Och vi förklarar då hur människor har praktiserat den här inre vägen så att säga i Indien sedan urminnes tid. Inte bara i Indien egentligen, i något lik man skulle gjort i Kina eller mysterieskolorna i Egypten och så vidare, va? Det finns vissa saker i den gamla världen som går igen. Så även denna åttafaldiga vägen där de har liksom vissa som yama, niyama, olika koder, verkar ha funnits i den gamla världen mycket. Alltså de här idéerna om hur man skulle praktisera och hur man skulle dana sin karaktär och förfina sin karaktär och förfina sig själv som människa för att kunna motta det gudomliga egentligen, va? Så för att komma in i sig själv, för att komma in i tystnaden, för att komma in i tomheten, där du kan vara ditt äkta jag, ditt sanna jag. Där du kan leva ditt autentiska jag, där du kan blomma utifrån dig. Där du eller det du är menad att vara, enligt det du valde innan du kom ner. Och vad sa vi mer? Den kommer vara lite enkel, det kommer inte ingå boende och mat. Så den kommer vara lite enklare än den andra. Annars är det i stort sett samma som den andra. Ja. Fast den kommer vara lite enklare och den kommer vi köra hemifrån oss. Ja. Och vi har ett begränsat antal platser. Och vi sa också att vi helst inte kör på nätet, men är det någon som önskar så kan vi kanske tänka oss det. Men vi har inte bestämt oss än. Men Nej, det har vi inte gjort. helst kör vi hemifrån oss och då fyller vi så många platser som vi kan. Ja, vi har tagit bort ayurvedisk matlagning och Vedigart. vedisk art också då, för det blir för mycket, upplever vi då. Ja. Och det är inte någonting som vi kunde, va? Det hade vi bjudit in två gäster för att ja, utbilda folk i det, va? Ja. Så nu blir det bara vi två då. Ja. Är det något mer? Eller är vi nöjda?
Och vem riktar sig kursen till då? Det är fortfarande samma typ av personer. Det är de som fortfarande vill hitta sitt innersta. Ja. Och de som vill liksom leva i den här tystnaden, leva från sina autentiska jag. De som vill leva i en högre kärlek, de som vill leva i högre visdom. Det är de den riktar sig till. De som är villiga liksom att släppa taget om det man behöver släppa taget om. För att komma till den här till din inre värld som är så rik. Det är de vi vill jobba med. Ja, de som vill gå vägen. De som vill gå vägen och de som kanske har påbörjat vägen men inte hittar riktningen. Så vi finns ju där för att hjälpa till. Ja, även terapeuter är det intressant. Och alla typer av terapeuter och folk som jobbar med Ayurveda eller astrologi eller yoga etc. För att fördjupa deras förståelse kring det vediska. Exakt, och för att komma till punkten av stillhet. För att kunna förstå sitt yrke kanske från stillheten. För då får man ju en helt annan förståelse. Det är ju liksom för att man ska kunna se sig själv från vittnet, agera från vittnet. Ja. Så det är ju de vediska principen vi jobbar efter. Och det är som du sa, det är ju för djupa det man redan är. Alltså ja. Jag kanske jobbar som fotterapeut eller massör eller vad som helst. Och då är det ju bra att kunna se, börja betrakta mina klienter från vittnet istället från mitt mind eller mina känslor. För om jag ser någon från mitt mind, då är det ju mina grejer som jag kanske för över på min klient. Eller mina känslor, ja men jag kanske för över mina känslor eller på min klient istället för att vara helt detached, helt i en fullständig acceptans. Mm. Så, det är en resa helt enkelt. Ja. Så allt står på vår hemsida, så nu står bara den ettåriga utbildningen som går att bygga till 2 och 3 år. Så den står bara på vår hemsida, den andra har vi plockat undan eftersom den redan är där den är. Så vi säger väl tack. Ja, tack så jättemycket. Tack.